En stor dag kan vara att hjälpa till med att sätta guldkant på en tung tillvaro. Vi var med när Amy Diamond spred hopp och glädje på Akademiska barnsjukhuset i Uppsala. Hej, hej, hej. Ja, du ser glad ut. Ja. Varför är du så glad? Jag vet inte. Vet du inte varför du är glad? Jo, för att Amy Diamond är här. Och hon lyssnar. Hon är en bra sångerska. Snäll, trevlig. Hon är en bra artist och det var kul att träffa henne. Gillar André, många kramar Amy. En stor stjärna för mig. Varför är hon en stor stjärna? Hon är bra på att sjunga. Det är stiftelsen Min stora dag som förverkligar sjuka barns drömmar i Sverige. Målet är att barn som genomgår långa och svåra behandlingar och tillbringar mycket tid på sjukhus ska få förnyad kraft. Det till exempel sker genom resor, extraordinära aktiviteter eller idolträffar. Jag tycker att den här idén med Min stora dag är helt fantastisk, att man liksom kan fixa en dag som bara handlar om det barnet. Så att få liksom hjälpa till på något sätt känns ju helt underbart, att bara få vara med i och vara en del av stiftelsen och vara en ambassadör är en väldigt stor ära, så det känns jättekul. Jag har jobbat med Min stora dag i ett par år nu och träffat barn och sådär, men jag har inte varit ambassadör tidigare. Du sitter nästan i knät på Amy Diamond. Ja. Och hur känns det? Bra. Varför känns det bra? Hon är bra. Jag tycker hon sjunger bra och så. Ja, det var jättekul. För jag gillar hennes musik och så. Stiftelsen Min stora dag grundades av Claire Rosvall i maj 2000. Stiftelsen samarbetar med samtliga universitetssjukhus och arrangerade förra året 283 gruppaktiviteter och stora dagar.